Välkomna till en vlogg där jag ska filma när jag reser, alltså när jag åker till Dominikanska republiken. Wow. Oj shit. Så nu i alla fall så är klockan 06:10 och vi ska snart åka till farmor och farfar. Och där kommer hela tjocka släkten att också vara. För att där är det nämligen, har de så här bokat en buss där hela släkten sitter i. För att det är så himla många så ja, tyckte farfar att det var enklast ifall vi gjorde så. Så åker bussen till Köpenhamn där vi ska ja, ta flyget till Dominikanska helt enkelt. Så det tänker jag att ni ska få hänga med på. Så kör vi. You say keep our business on low, love. I'm just trying to get you out of the friend zone. 'Cause you look even better than the photos. I can't find your house and read the info. Driving through the gated residential. Found out I was coming, sent your friends home. Keep on trying. Jag tog en stress down. Oh fuck. Det är lite jobbigt att filma när det är så mycket folk, jag kan säga. Men nu ska vi på flygplanet och vi är lite senast. Men ni får skynda. I only love you when you touch me, I feel.
Nu så har vi köpt. Oj, vänta lite. Här är jag med den här hatten. Nu har vi då alltså checkat in på hotellet, eller säger man så. Så nu ska vi alltså då åka den här lilla golfbilen med resväskorna till rummet. Okej, nu hade jag bara tänkt att avsluta denna reseloggen. Och vi har verkligen typ såhär, alltså vi har faktiskt rest typ såhär nästan i 24 timmar tror jag nästan. För att vi åkte i bussen till flygplatsen typ såhär klockan 6:30 på morgonen. Och nu, svensk tid, så är klockan typ såhär 4 på morgonen. Så ja, jag är lagom trött kan man säga, och alla andra också. Så, och nu är klockan typ 10 tror jag här i Dominikanska. Så jag har nu i alla fall packat in några grejer. Duktig som jag är, det är typ jag som gjort det. Men jag känner att det är skönt för att jag har det klart. Slipper jag det imorgon. Och så har jag jag har tagit ut några kläder och mina lite toalettgrejer och så. Och sen nu så hade jag tänkt att först redigera den här vloggen som ska upp, och sen ska jag gå och lägga mig. För imorgon så ska vi gå upp tidigt och äta frukost och sen till stranden. Och alltså detta hotellet som jag är på är verkligen typ det testa ställe här. Sådär. Ljust och fint var innan. Men detta hotellet, det heter typ såhär Grand Palladium. Och det är verkligen, alltså det verkar jättestort, så man såhär att personalen såhär åker nästan runt med oss som bor på hotellet, typ såhär en liten golfbil. Så ja, men vi har tur i alla fall av att ha vårt rum jättenära typ såhär buffén och såhär poolerna och havet, alltså stranden, så det är alltså jävla nice. Så, men jag är i alla fall jättelycklig, jag är i alla fall jätteglad över att äntligen vara det här i värmen. Så ja, men jag kommer filma morgondagen i alla fall, så ni får hänga med på första dagen här och när vi får så här undersöka. Ja, i alla fall se stället lite mer liksom, utforska lite heter det. Så ja, hoppas att ni tyckte att den här reseloggen var lite bra i alla fall, så får ni inte glömma att kolla på nästa. Så puss och kram.